Ladies and gentlemen, welcome to day 2 of the Nordic Cup 2024 here in Iceland. We now start off with the men's quarter-final, and they will be playing the best of 9 legs. So players, you can go to your boards, and I'll come round and set you in action. Thank you.
Forsøg. Härligt Ebbe! Så starkt!
Ja, då är vi klara.
Du är bäst.
Härligt. Fan vad du slänger! Härlig bil, Henrik. Mycket bra. Ja, vad bra du är. Ja, sen när det går försök. Kör ut. Komsa! Bäst är det nu. Ja då, Nilsson! Bra, Ali! Kom The semi-final of men's singles will start in 10 minutes.
And they will be playing on board 15 and on the stage. 10 minutes until the men's singles semi-finals.
are ready to start the men's semi-finals on board 15 on the stage, and they will be playing the best of 11 legs.
Dennis. Sista är in. Ja då, Dennis. Superbra. Och Tanja, det är utbeställt. Bra, sista. Bra, Dennis. Stäng. Mycket bra, Dennis. Bra lämnat, Dennis. Mycket bra lämnat.
Nåja, bättre dubbelfall. Härligt Dennis! Kör Nilsson, kom igen! Det spelar inte. Vilken Nilsson! Yes. Ja, då går Ben här det sista. Ja, det är fullt i det. Du kör. Ja, härligt sista. Ja, det är bra. Mata på Dennis bara, mata på. Härligt Det är bra sista. Dennis. Fan cool det är. Härligt Nilsson!
Mycket spelat. Hela vägen nu. Usa! En gång. Yes!
Gött att ställa om i det läget. Tre kvar. Ja, det är så väldigt kallt. Ja, men du är så bra. Du är så bra. Ja då, det kommer mera. Fina styrka. Härligt Dennis. Mycket bra. Helt rätt. Det är jävla bra. Helt jävla rätt. Snusar.